So, välkomna till den här videobloggen. Idag tänkte jag göra The Capsa. Då börjar vi. Jag använder en sån här. Jag kan inte sången. Jag har bara sett en enda video och jag kom ihåg det i min huvud och jag kunde göra det. Ja, men det var allt för idag. Vi ses på en annan video där min syster Valeria och min kusin Anicia kommer vara med. Och då ska vi köra Shabby Bunny. En tävling. Hejdå! Glöm inte prenumerera. Oj, jag glömde inte. Glöm inte prenumerera och gilla. Vi ses. Hej då.